Nu ska vi alltså få den här räknaren att stoppa. Och det kan vi göra här inom den här loopen. Den kan alltid kontrollera för varje gång som den kommer att ha den rört vid bryggan. Och ifall den har gjort det, så då stoppar vi allt. Så vi behöver ha en loop igen. Inte en sån som bara repeterar för alltid, utan som kollar. Och de här ska inte finnas där, utan de ska komma efteråt. För varje gång som räknaren kommer efter att ha lagt till värde, så ska den kontrollera, har det skett en förändring, och i så fall stoppar vi allt. Och då ska vi igen känna av. Vi ska känna av om den båten rör färgen, och färgen ska vi hämta från bryggan. Alltså så här fungerar räknaren nu. Räknaren börjar från 0 och den kollar varje sekund. Rör den vid färgen? Nej, den rör inte vid färgen. Då väntar den en sekund, lägger en sekund till räknaren. Den går igen, rör den vid färgen? Jo, om den rör vid färgen, då stoppar alla och räknaren får inte flera värden. Vi ska prova om det fungerar. Och här kan vi gena lite. Det är ett problem som måste lösas sen. Och räknaren stannar vid 20.